Jag heter Elsa Larsson. Och jag heter Johan Gustafsson. Vi bor i våran båt. Även sommaren, till att börja med. Så får vi se hur länge det håller. Vi har en Maxi 77 från 1975. Vi trivs väldigt bra. Det funkar mycket bättre än vad vi tänkte. Ja, alla problem man hade förutspått har inte riktigt inträffat. Betydligt lättare än vad vi trodde. Johans kompisar skulle segla över Atlanten och så på deras avslutningsfest. Och så kände man att det här vill jag också göra. Bo nära havet och känna friheten. Ja, vi har väl alltid letat lite äventyr ändå, kanske. Ja. Vad klyschigt det är att säga så. Det gungar ju rätt mycket, så man vaggas till sömns varje natt. Det är väldigt skönt. Man sover väldigt djupt. Ja, och till en början så gungade det mer när man var på land, men det har man inte så av med nu. Båda två är väldigt intresserade av musik på fritiden. Jag är skolad inom tvärflöjt, klassiskt jazz. Och Johan spelar ju det australiensiska instrumentet didgeridoo. Matlagningen går ju väldigt bra ändå. Mm. Vi kämpar på med det. Två plattor och sedan har vi både säte och saltvatten indraget i båten för diskning. Toalett och dusch har vi i hamnen. Medan tvätt är väl lite mer diffust, hur vi löser det. Ja, vi har inte hittat någon bra lösning på tvätten än så länge. Men... jag ska rekommendera alla att bo i båt någon gång, eller i alla fall lite mer primitivt än vad man gör i vanliga fall. För det är mycket problem som uppstår och mycket spännande och roliga saker också. Det blir ett lite mer äventyrligt liv. Mm. Även om man bara ligger i hamnen. Man behöver inte så stor yta egentligen. Det passar mig perfekt att bo i båt för tillfället. Nej, kan vi inte vända på det? Vi saknar ingenting. Vi har precis allt vi vill ha, även fast vi bor litet, tycker jag. Och jag tycker att det absolut bästa är att man varje kväll får en solnedgång som man missar i vanliga fall. Ja. Det blir liksom... man kan ha en jättejobbig dag och sedan cyklar man ut hit på kvällen och får det fantastiska varje kväll på kväll. Mm, väldigt naturnära. Ja. Carpe diem. Carpe diem. Det finns ju något så här fint populärt uttryck nu. YOLO. Det skulle man väl kunna säga. You only live once. Så har man fått med det också.